Ja, vi är igång igen. Det är Jörgen här. Det högg så att spöet gick av. Va? Kolla. Så här fiskar vi. Ja. Här är vi som fiskar så här. Ut i båten där. Så fiskar vi. Men satans. Det här kommer ju gå åt helvete. Här då. Vad drar du då? Jag såg som att jag födde ett barn. Den här var ju finare än min. Den här hade i alla fall ett huvud. Min såg ut som när den simmade in i en bergvägg. Ja, dags för ett nytt spör. Ja, vi ska köra med den här så här istället. Ja, så här kan det gå. Jörgen är ute och fiska. Det var skit också. Det är ganska... Det är lite knäppt. Se det här. Men vill det sig? Så du har sån där spunnen lina? Nej. Nej, du har ny lån nu. Ja. Den där var ju fin. Den där är jättefin. Var fin, ja. Har du någon krok? Har du högkroken? Ska vi hämta en? Ja, nu är det för sent. Nej. Jag söllade när jag gick runt och spöet upp. Rökte? Ja, klart. Så där, när jag skulle leta med hand. Ja. Ja. Jävlar allvar igen. Jävlar, har vi en på. Såg det svaja lite försiktigt i spöet. Lite lätt och försiktigt. Ja, sådär ja. Äntligen, va?
tog sin tid idag.